Tjena, välkommen till Morning Star. Här sitter vi några stycken runt i ring här. Det är så Daniel, han är i, ja, han är med oss, han är också vår vän, fast han är inte här egentligen. Här sitter alla runt omkring här och ser att vi ser lite trötta ut. Men det gör ingenting. Vi ska nämligen spela snart. Vi har kommit till ett ställe som heter Storstrand heter det, i Öjebyn. Och här ska vi ha barnmöte flera dagar faktiskt. Vi har åkt jättelångt och det är jätteroligt. Men som kolla nu, får säga att vi är ganska trötta. Vi är ganska trötta. De ligger här överallt och är lite, nästan så att man ibland en del lite så här tjuriga så. Men det kan man bli efter ett tag när man har jobbat hårt. Men nu ska vi göra två viktiga saker innan vi ska spela. Och det första är att vi ska äta mat. För man måste ha mat i magen så att man får energi och att man orkar. Det ska vi göra 5:00. Och 6:00, då ska vi träffas för att be. För det är också viktigt att vi ber och lägger det vi ska göra i Guds händer. Ibland kan man tänka att det är bara viktigt att be och mat inte är viktigt. Men det är jätteviktigt med mat också. Man får inte glömma det. Och idag är det väldigt varmt så måste man dricka mycket också. Okej. Nu får det så bra, så ses vi imorgon igen och vi ska snart gå och äta. Ha det bra, hej då. Alla ni måste vinka också. Vink, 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 vink. Alla vinkar till kameran. Och woohoo, jag vinkar också, hej då.